Ibland när man jobbar i Word och följer alla instruktioner så blir det ändå inte riktigt som man har tänkt sig. I det här dokumentet, som jag kallar för mitt examensarbete med felaktigheter, här har jag ju gjort som jag ska göra. Jag har lagt in en avsnittsbrytning och sedan så har jag infogat ett sidnummer på min inledningssida. Men som ni märker så börjar det på sidan 3 och inte på sidan 1. Jag får dubbelklicka i sidfoten för att öppna den. Och då öppnas i den här fliken som heter design. Och då kan jag gå till sidnummer och välja formatera sidnummer. Och där hittar jag att även om jag har klickat ur länka till föregående så väljer Word att fortsätta räkna från föregående avsnitt. Så då får jag välja att den ska börja på siffra 1 och trycka okej. Då blev den 1 här. Sen har ni nu säkert också lagt märke till att mina sidnummer fortsätter ju inte. Det är samma avsnitt, avsnitt 2. Så att det borde ju bara löpa på det här. Om det här är ett problem som ni har stött på, då kan ni låta era ögon vila lite grann här uppe och se om det är iklickat different first page. Om det är iklickat så tycker Word att den ska göra annorlunda på första sidan i varje avsnitt som ni har skapat. Och här har jag infokat sidnummer, men det blir annorlunda för det fortsätter jag inte då på nästa sida i samma avsnitt. Så vad man kan göra är att man måste klicka ur den. Och oops, då försvann visst mina sidnummer helt och hållet. Men det gör ingenting, jag kan bara lägga in dem på nytt. Och nu när inte annorlunda första sida är iklickat, då märker jag ju att det fortsätter att löpa på. 1, 2, 3, 4. Man kan behöva kontrollera sitt dokument så att Word följer de instruktioner som man försökte ge det.